Hej allesammans och välkomna till dagens tips som idag är en lunchbox. En sån här plåtbox ni vet med handtag. Och den har riktigt snygga tryck på sig så man kan även ställa den som en snygg inredning. Häng med här så kan du få se. Den här lådan är praktisk och du kan lägga in mycket i den. Du kan ha gamla foton, gamla minnen, kakor, plåster, skruvar kanske eller CD-skivor, vem vet? Och det var dagens tips.